Irma, Irma, du ska inte sjunga duett med mullvaden. Det är bävling. Nej, det är du inte. Nej, det är mullvad. Nu är jag förbannad. Det är bävling. Det är mullvad. Nej, det är ingen. Det är mullvad. Nej, det är mullvad. Nej, det är inte. Okay. Det är bävling. Semifinalen är strax tillbaka. Okej, okay, det är en bävling. Det är en bävling.